Thank you.
Ja just det, vi ska göra. Är det Peter Hansen som står för det? Fan det är alltså fan som då. Alla vet att man, Harry Kane dominerar. Fuck it. Kolla på Englands landslag. Kolla på Englands landslag. Det är bara fucking Tottenham spelare. Kolla på landslag överhuvudtaget. Englands landslag suger dick. Du vet det va? Englands landslag är riktigt dåligt. Det är ingenting. Hej! Nej, jag menar om de har på sig, så gör det till början. Nej, det är helt okej faktiskt. Hantera det, Sigge. Ja, hantera det. Så kommer han ha en kille med brillorna. Ja. Hantera det, så kommer Edvard Blom bara. När man festar, festar man, och då festar man med Sigge. Det gör. Bra kör. Sjukt boll. Fin. Och så går vi in där och inte kan säga någonting. Fuck off. Kom in, kom in! Hej! Ja. Kolla. Ska ner! Fuck. Jävla bra. Alvaro Morata. Enkelt Sigge. Du lukar så jävla mycket Hampe. Sigge, det är inte enkelt. Känns det ändå shit. Ja. Tottenham är bäst. Alla vet att man, Harry Kane dominerar. Fuck it. Kolla på Englands landslag. Kolla på Englands landslag. Det är bara fucking Tottenham spelare. Kolla på landslag överhuvudtaget. Englands landslag suger dick. Du vet det va? Englands landslag är riktigt bra. Hej! Nu har han inte varit sedan 66. Fabrik! Oskar Ben! Man vill leka coolt. Det är antal att man vill ha street cred. Ja, får man ha tre olika skor. Sjukt. Pass me the ball. Pass me. Come on! Jävla bra. Kolla
Axel! Ja, just det, han, det sa det inget om.